I danke für keinen. Den Post der Wort. No song. Jag måste prata svenska. 18,0. Ta av kläderna nu. Eller Maja, föregå med ett gott exempel nu. I imbare dottern sett. Gör så du bos i det gittet. Insikta snarrot. Insikt arre när han bara har cirkusdjur. Jag vill studera vidare i Uppsala. Ja, men ni kan inte samma sak som de svenska barnen. Ni måste vara här uppe för annars så dör ni ut. Men om jag inte vill vara här. Ta tillbaka det du sa! Har jag sagt det? Ta tillbaka det du sa! Du är lika mycket lapp som jag! Det är tillsammans hon kunde göra mig och han gav tillsammans med den barn i Jirme. I gissit ut med mina snö. Är det inte du som är från Lappland? Som Niklas träffade? Men då kan ju du jojka. Jodla jojka.